Hej, jag heter Sabine. Jag heter Viggo. Och jag heter Daniel. Och vi går på Malmö Latin i klass E15F och här är vår produkt Urban Bamboo. Luftföroreningar är ett av vår tids absolut största problem. Urban Bamboo är en del av lösningen. Urban Bamboo är en frömatta fylld med bambuskott som snabbt och effektivt renar luften. Och den fungerar i 4 enkla steg. 1. Rulla ut frammattan på önskad plats. 2. Täck med jord. 3. Låt naturen göra sitt. Och 4. Njut av den rena luften. Så här hade till exempel Urban Bamboo sett ut i en stadsmiljö. Så varför just Urban Bamboo? Jo, produkten är nytänkande, använder existerande teknik i ett nytt syfte. Den jobbar aktivt med FNs globala mål 11, 3 och 13 och den är framförallt genomförbar. Gjord på återvunnet och hållbart material. Tack för oss!